Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Linus, hemmaseger mot Färjestad. Hur ser du tillbaka på kvällens match? Vi gör en bra match. Två första perioder är riktigt bra. Tredje börjar också bra. Sen blir det ju också lite farligt på slutet, helt onödigt. Men i 55 minuter så är vi en jättebra hockeymatch. Och när du säger att vi gör en bra match, mer konkret, vad innebär det för egen del? Ja, vi vårdar pucken, vi slänger inte iväg den. De får åka efter oss. Vi spelar som ett mästarlag, om man säger så. Vi äger pucken och gör det svårt för dem. Långa delar så hade vi mycket skott, men vi fick inte in målen. Hur var det ändå att fortsätta och mata på? Som du säger, vi skapar otroligt mycket. Det är vi nästan varje match. Vi måste hitta ett sätt att göra mer mål. Vi kommer inte vinna matcher om vi bara gör två mål i sån här match. Även om vi är bra defensivt så kan vi göra bättre offensivt, tycker jag. Men vi skapar otroligt. Men det lilla sista, och det tror jag kommer komma. Du sätter 1-0 lite utifrån på skott. Vad kan du säga om målet? Nej, men det var skön känsla att se pucken gå in faktiskt. Jag tänkte direkt att jag skulle ta ett skott. Jag fick insidan, så känner man ju otroligt bra skymning där. Så jag skjuter exakt när inte han ser det. Det är därför han går in. Och sen tidigt i perioden får vi sen 2-0. Ja, och Erik, den snor jag av Erik. Den hade nog gått in ändå, men sådana här lägen tar man det som ges. Om den här slutade stolpen hade jag grämt mig av det. Så det, ja. Erik hade lika gärna fått göra målet, men nu tog jag det säkra för osäkra och slog in. Och inför det målet så fick vi se ytterligare ett exempel på en fin forecheck där ni vann tillbaks puckar, precis som ni gjorde flera gånger annars i matchen. Ja, exakt. Vi har bra forecheck. Vi äter upp dem och gör det svårt för dem. Så det är bara fortsätta. Vad säger du om Jespers insats i kassen? Han får inte så mycket skott på sig, men han tar hand om någon som kommer. Exakt. Han gör det när jag tappar pucken också, där han får friläge. Otroligt viktiga räddningar i rätt lägen. Så det är det man behöver. Han får stå långa stunder och titta på egentligen, men spelar riktigt bra det han får. Och sen nu på lördag, innan veckan är slut, så är det borta match mot Oskarshamn. Vad är det som gäller då? Nej, men den här matchen har jag redan glömt nu, och vi fokuserar på lördag, men det är svår bortamatch. Bara för att vi vinner den här så kan vi inte slappna av det. Bara få igång maskineriet.